nästa däremot, den vill jag gärna visa. Den tar hur lång tid som helst om jag har. Ja, tack. Sen har vi ju tid för frågor längre fram. Den här frågan är... Ja, det kan det. Den är färg. Men jag tänkte visa varför. Det har diskuterats väldigt, väldigt länge om det kan ge en skador. Eller inte. Lika länge som frågan om skapvåld hos barn kan ge hjärnskador. De här skadesätten är väldigt likartade. Så det är intressant att jämföra. Det finns då, man kan gå tillbaka till 60-talet och man gjorde försök på när det uppstår skador i nervsystemet. Och det var inte... Det var på djur förstås, för att göra detta på människor leder till för stora risker. Enkel utrustning, man satte små kaniner i vagnar som man satte i fart på från antingen bakifrån eller framifrån. Ganska hög fart, ganska hög acceleration. Tittar man på dem hur de mådde sen efter en stund, de mådde ganska bra. Spann omkring, sluttade åt. Inga svåra skador, oberoende om det var bakifrån eller framifrån. Däremot satte man ett stopp direkt efter första accelerationen så att den krockade där. Då fick alla djuren mycket svåra skador i hjärna och framförallt på övergången mellan hjärna och halssug. Det är någonting som man ska också vara medveten om när man hör en sjukhistoria efter en kollision. Har det varit en ren påkörning i en riktning eller har det varit en seriekollision där man körde in i framförvarande bil, då är risken betydligt större att man får skador. Vad som händer under den här kollisionen är att huvudet, halsen slängs fram och tillbaka. Och eftersom hjärnan inte ligger fast inne i kraniet utan bärs upp av ryggmärgsvätskan, så normalt så kommer inte hjärnan i kontakt med skallbenet. Men är den här accelerationen fram och tillbaka tillräckligt kraftigt, då kommer hjärnan komma i kontakt med skallbenet både fram och tillbaka i olika faser av rörelsen. Och är det tillräckligt mycket rörelse så får man skador på de här ställena. Det här kan förekomma även vid skakvåld åt sidan och vid rotationsvåld. Och det är till och med så att risken för hjärnskada är större vid hastighetsändringar åt sidan och rotation än vad det var framifrån och bakifrån. En annan mekanism som jag vill fördjupa mig i, det är det som sker inne i hjärnan. Här är då visat de här två områdena. På den vänstra bilden ser ni den vita substansen och längst ut närmast skallbenet ligger den gråa substansen. Vit och grå substans har olika täthet, därmed rör sig de här vävnaderna olika mycket vid hastighetsändringar, och eftersom de rör sig olika mycket så kommer vävnaden precis på övergången mellan de två gränsskicken att utsättas för töjningar. Det är det som syns på den högra bilden. De trådar som leder från hjärnbalken, den grå substansen, ner till djupet av hjärnan, de trådarna kallas för axon, de töjs och i värsta fall slits de av här och där just i detta gränsskikt. Risken för att få sådana här skador vid rotationsvåld är, här ser ni sådana här axonbanor. Risken är störst dels i hjärnbalken, den struktur som förbinder höger och vänster hjärnhalva. Dessutom i
i en del av hjärnstammen. Man kan också få skador i näthinnan. Eftersom näthinnan är en del av hjärnan. Detta är en patient som har utsatts för whiplash-sorg, där man efter ett tag ser blödningar i näthinnan. Jag har själv haft en patient för många, många, många år sedan som efter ett tag fick näthinneavlossning på båda ögonen, som jag inte begrepp då varför man skulle kunna få. Nu förstår jag bättre. Så svaret är ja. Men det beror på vad det är för grad och typ av trauma. Jo, hackspetten har lärt sig hur man ska hacka. Hacka alltid precis rakt. Aldrig snett. För då kommer hjärnan att bara rotera. Då får hackspetten hjärnskador. Dessutom har hackspetten och andra sådana här fåglar ett inbyggt system som skyddar hjärnan mot de här våldsamma accelerationerna. Detta har man tagit fasta på och försöker man på en metod för att minska risken för hjärnskador vid till exempel amerikansk fotboll. Denna lilla krage som sitter där klämmer åt lagom mycket blodådrorna på sidan av halsen, jugularisvenerna. Klämmer man åt det här lagom mycket så ökar trycket in i hjärnan. Det blir mer vätska, mer dämpningsmöjlighet för hjärnan under en sån rörelse. Den lanserades för tre år sedan. Och man fann nog i den pilotstudien att de här som hade drabbats av hjärnskakningar inte blev så dåliga som de som inte hade sån krage. Det finns mer flera stycken metoder som är intressanta. Peter kan berätta om detta mer. Flera referenser för ämnet om whiplash-våld kan ge hjärnskador finns upptagna i den här åhörarkopian som kommer att läggas ut på nätet. Tack för det.